Så sitter vi her oppe i brunnen ombord av Joel. Og høstferien har vært dette steget til at ha Sjønarpsstudio. Og da var vel at ha sine ymskar kulisser til særskilt smart ut. Og her har vi Kotchenchokum, Brinn Life, og jeg hadde vi begynner ved at lærte han bare slippe å fortelle hvor han føtter, oppvokster, så han føtter, men siden vi oppvokster i Batnåren og så jeg som Brinn Life. Hvor Brinn Life? Når kom han til Hentalheim? Ja, jeg ble født i 1971. Mamma og pappa var i USA og i Bibelskolen, eller bootcamp, til New Tribes Mission. Så jeg ble født i Wisconsin og i Port Washington. Og det var i 1971. Og her var jeg i cirka 2 år. Og så 17 så flyttet vi så til Færøy. Og var her i kan vara 3-4 år allt det var så flyttade vi till Grönland. Så men det så nägat mest från Amerika? Nej. Jag minns jag sände från Tatooine att vi var i Klaksvik, vi flyttade till Grönland. Ja. Det minns det om och appan i Tamar. Jag minns som kristna böten och mamma och pappa och allt det där. Och så minns det vi bodde tatt vid herboende i Klaksvik. Jag minns inte just det att här kan vi bo, men jag minns jag har något glimt här från Tatooine och som vi spaltade vid några grannar och så det är det som jag minns. Så tar vi flyttade till Fredshopp, tar vi 5 år gammal, jag minns det mer. Ja, och då så är och hur så var Tantoin till första tiden så så. Kan man så härifrån sälja? Jag har redan gå minner från Fredshopp. Det var alla gå i lön och tamar. Jag har redan några viner, några vänfolk och men när det första som jag minns det var att jag har troblarkar vid Malmön. Jag dotter förrest, men jag dotter inte angst. Skolan tar i Grönland var aldrig upp så läs att danskar gick för sig och grönländare för sig och jag kom så under danskar jag kunde inte komma i grönländska klassen. Så jag skulle så lära danskt och föräldrarna har ofta en grin efter att jag var i Batnagaren och ta jag var akkurat kommen och de skulle ha en sån här jälavarsle och så skulle ett barn här inne synte en sån här lilla nissesang jag minns inte hur sen är nu. Så han gäller med det jävla grejt och så hoppar han upp. Jag minns också något. Men lugna mig inte, här var en först ränta här bant. Jag hade dotter så till angst och jag skulle chans så jag nästan sitta grejt ni äta. Så hon måste sitta här. Hoppa! Det är nog de första minnen jag har från Fredshopp. Där har vi varit en 5-6 år gammal och så. Det var nog så tar första men jag har väl alltid varit sen sönet att det tänkte våldsliga så det här minnen här vi en. Det var redan troblag att börja vid våldsliga. Men böten till lära kött och för skilja kvart annan också kött så. Jo syskon. Ja, vi är 6 syskon. Och jag den 3, det äldste är Herre. Han är sjömauer och Paul är sjömauer, så kom jag. Och jag har så valt att uppbygga mig innanför handel, söle. Och så har vi en bachaträd, Marne. Han är färd samma med, han har bra innanför handel. Så har vi en syster som heter Marianne, som är lärare. Och en syster som heter Fröjon som är Järamor. Så det är... Hur så var så att för så var Grönlandskon? Ja, Bamjot. Bamjot. Ja. Och hur så var vi Sundagsskolan så var några så var några som
som du minns da du kom igjen der? Var det noe samkommer? Ja, da vi kom og ta var det nok sånne føringer i Fredshov, et labamiot, og jeg minns det som en rævlig lovlig tog at nekker seg sjømen, da kom jeg alltid nian til okken til møter og så rett, og da vi så hadde møter, da kom nian, da var alltid en riktig sang i huset, pappa pleier å spille enten gitar eller harmonika, og nekker seg sjømenner som kom nian, dotte vel å spille okkurs instrument, så det var alltid fullt huset, og det var alltid nekko tonlarkere da jeg var av baden. Men det som jeg minns jeg vel, det var at pappa var han som tog seg av møtene her på en, og han skulle høre på beid til morgenmøte, sundagsskola, og evangelisk møte, oppbyggingamøte, bønamøte, så vi kvart så ble det sånn trivielt. Man visste nesten hva han for å si gjerne for opp, men det var, men det er jeg som synes skjerm. Och så hör vi dörrar bor Jonas Robert. Ja, då jag bara tackar för mednöjsen. Så du måste antal i förra på en väg. Ja, på en väg. Men nu tar vi in i när vi pappa så minns jag lukar väl åt som jag huxar i tar vi kom till färger så huxar i hur så väl sikna färger är att det är såna kvittalare i färgen att man är det såna man kan få lust efter men I minns det var i Fredshov och försökt att vi bo i Gottorp och så väl signa att det var att en showman kom och bara hej en vittnesbord och släppa höra också annan än pappa så. Och jag tycker inte att höra showman när huxa I ut att det har givet vittnesbord men hur snäckt det vill kan gå. Att höra någon annan att fortälja om god. Det var fantastiskt värt. Så vittnesborden har alltid fyllt det redan jag som är anledningen att jag har stått. Ja. Så du barten. Kan du ta så vi skola gångt. Hur var vi skola gångt? Hur ser du först en danska skola? Sen var vi låt säga Jackson med danska barten. Jackson med danska barten, ja. Och alltså var det stora skolor hur snack alltså stora klasser? Nej, vi var alltså skolan Fredshov han hej så till vi tutchenta flock och så var vi I akra klasser var vi till svinga och center. Vi var anktunar uppe I motren och 12-15 klassan men jag har också mer hållit ner 5-6. En trubbel som I Grönland det alltid att rena fält som komma jag tror att det är en danska klass och så följde det här relevant till det att när jag kom upp och jag kontrakt på 2-3 år och bara 8 år så det var en reella stora utskiftningar och det ett som jag minns reellt från bandam så man lärde vinner att känna blev välviktigt och så fluktade där så man ska alla den börja nutjon man har ofta en fall som färdas och steg att ta emot att börja här var det fast stick med oss att hvis man blev verande så blev det vi skifta ut det. Det var nog så tungt. Men annars skolan själv var en fantastisk skola I några goda lärare. Och jo, det var stäckon det var. Hur så förhåll I mellan grönländsk och det danska bötterna så var det lugna några danskar som grönländare som gick I skolan alltså hur var dagligt där och kom det några samband vid det grönländska bötterna liksom frukosteringen och såna grejer var det långt Nej, jag halt det var jag synte det enskilt var det. Jag tog en flockan var utdelt upp så blir man väl vid time som man gänger I flock vi så man tar frukostering kom så söker man naturligt till det som man snackar vi och I timmen och noisen ja. Det skapar en barriär I skolan vill säga men och I det här var det mer integrerat nu allt integrerat nu hör man inte så här ett children och mer men jag tror att som jag säger att det är så nekvar stora naturliga utskiftningar
grönländarna var trofast och samma sted. Så det gjorde det vid tiden så fick man några grönländska viner och lyga väl. Tror jag att man kände det och någon nekvar. Lärde till grönländskt i skolan? Ja, det gjorde vi. Var det stora pastor alltså var det? Nej, det var en liten pastor. En liten pastor? Ja. Så det var liksom inte akkurat som ändamålet där vid den danska skolan och lära det grönländskt. Nej. Det var sån fyrbildskola kan man säga. Ja, så jag följde, eller i det att man huxar ut så halt det till över mest bara för här alltid det var några utlänningar som man just en klass för timon. Kanske också tror att man visste att det var att klara filtra det grönländska malen och så att det skulle flytta hemmater så det mest det närmaste jag har haft det skilt från kvarnor. Jag vet inte om det över ända mal men det har ju bara huxat mig till. Men du sitter fast så fick det så grönländska viner så vi alltså lärde du så att förstånda eller att du har kommunikerat vi tar eller att blöja till att danskon eller? Det blev danskon. Ja. Grönländska är rent mal att lära och det är nästan ingen utlänningar som lär grönländska. Helst utan det är självt om skolan integrerar i. Så är det redan för och det kommer sig att det är så redan som fyrgängare danskon så känns som det är onkel hackre utbyggning och redan lojare danskar och så där. Så tar man liv i folkskolan så är det också som att det danska det har brukt redan innanför arbetslivet och men jag skiljer vad det snackar om men jag klarar inte just det att åra rätt, jag klarar inte. Så ungdomsår, hur länge var du i Grönland? Till sammanlagt har vi varit en 30 år i Grönland. Och du gick så att skolan i Grönland? Ja, jag har tittat på i folkskolan och handelsskolan här i Urs. Och hur så vi ungdomslivet har det så vuxit inte till och plus teenager kvat högst vi så kvat vi var det stadigt ta med dansk viner nej, jag kom i det grönländska. Nej, man säger. Här kvar är utlärd. Det är en grönländare som ofta tar handeln som är utlärd och här var bara grönländare. Jag var den enaste utlänning. Vad var det för handeln? Han heter eller jag något in Thailand. Men han har brött namn till Thai-experten nu. Och kläder alltså. Ja, det är innanför kläder. Ja. Men de flesta handlarna i Grönland tar och du finner redan självdan en rena handel som bara säljer ett till land. Alltså, det här var en kombinerad motorhandel och uträtta kläder och fritidaktiviteter. Det är som sommaren skällde vi för exempel traver och ryggsäckar och tälter till de som färd ut i fjällen. Och som vetren så var det skier och snowboard och allt som har vi täger. Och här blev vi så utlärda i såna här handlar och var här i 11 år. Så tog man. Och här lärde jag redan grönländska tatuiner var här och fick redan goda grönländska viner. Folk som kom in i Grönland där från så då det flesta dansk att det hade gott hopp att då nästan allt danskt. Ja. Det redan fanns som inte då danskt. Men hur ska jag det är inte att lära mig såna grönland som görligt och det är ofta att jag kommer att spela om allt att jag vill ha av grönlandskon. Hövast att danskt är ganska näck brukt så var i gott hopp så är det näck lättare som grönland att snacka grönländskt. Det är samma i förrjön och så näck för en då danskt men då vill helst snacka först. Så jag inte alltid för samtalen att det som är kunde av grönlandskon. Men du säger att det första debatten är var i Palmjut. Ja. När flyttade du så? Hur ska man ha varit ute i flytten? Jag var först hand vi kom till Gotthov. Och så tycker jag det två sista skola eller två sista Arne och folkskolan i Gotthov. Ja. Och var det så förrättning? Alltså var det folk som arbetade så förrättning? Vi var nog så näkt till att alltså tar vi börja och var vi bara 4. Och han började ju i en picka liten höl och ganska dubbelt där och så brick för nerbart.
Och så arbetade han sig upp. Men tar man kommer in i handeln här, hvis man fer här i det som man ser är bara en parst av handeln och det som han säljer redan till postorder. Vi gör redan på postorder och så att han fyra handeln och här vill packa redan och sända ut. Så det gör det här blir redan störst flow vi får vörre ner och fra och så. Så det var redan spännande arbete att redan näkt hade komma ett arbetsplats så får det bara löva arbeta vid en ting och så är det här. Men jag tror att vi spänte så vitt som vi gör det här på så slapp jag pröva allt. Alltså, jag var vid till att göra reklamer. Jag ser faldan som blev sänd runt om allt Grönland till att beställa postorder efter och jag vid till att göra sjömarsreklamer så sätta samman vad jag skulle och räkna till på och var vi ju redan när kunde arbeta vi hade ju också uniformer till Grönlands flyg alla stewardesserna och allt det här piloterna det hade vi då så vi hade redan i som vi finns vi så det var redan fjällbrötte arbete över det här point och redan lärorikt. Ja. Så först på Grönland det har ju skrivit om här på ett. Och så var det av våra föreningar i Grönland och så generellt mitten för mest då näka att ha negativt eller positivt av utlänningar. Till i alla fall det inte är vill säga. Ja. Som helt vill säga fallt mig äckligt gott. Väl så är väl vi Grönlandare generellt och men som säger arbete i en handel och kvartar bara Grönlandare och tar allt för jäkla grönlandskon och för att han arbetade alltså att det stod laga så att han arbetade och så rätt. Jag tror man stod och mal så för man sig inte innan främmanden. Och jag snackade när tar man i mitten folk man och kviter och just här och så anktinnar så för man sig inte det att man är främmande. Inte tror jag att näka säger näka till mig det ska inte beskylda när för det men det var bara en egen inställning alltså att det är mest till det att det var inte akkurat som hin ja. Det är inte en annan Nej. Så har jag skrivit här soner och en trobåra så ni har också nämnt vitt att det är inte för vid efter att nu är soner en entreprenör och det som känner sig inte att jag vet här att han familjen som man kommer ur blir öle preka kanske av pappan och så dagliga liv nu så honom så kan feedback allt sig om och grävmaskiner och grejer och annat sådana. Hur ser det soner en tro på det? Så kvällt att han några 4 månader eller några avmarsningar eller det är ju man. Det som man på hur skämmal jag har tagit spärst att jag vill säga att här är sån jag tror på jag vet inte nu kan det bara säga för pappa så vi kommer inte kan inte svära för alla tror på att alla är ju som pappa. Nej, nu är det på Twitter. Ja, men för mer jag vill säga att det är inte en äventyr. Jag har varit privilegierad att jag pappa haft Emanuel och Jovel och Bante alla så båtarna som har varit vi tagit en speedbåt. Jag har hjälpt dem när vi har silt om sommar vi turister och så har jag testat upp på och jag har jävla spännande upplevelser samman med och men jag har också i min unga år next year en bild av Thomas har haft ett lachtler på en trobor till tenants till som troblagar som vi får jag någon alltså föräldrar skäldast och druck och allt det där. Men det som redan jag visste visste och det var att det var liksom så var pinliga flower av pappa men han var trobor. Det tog in att jag gick i folkskola att han var ateism och hon var redan modern här i Fredshov och läraren var ateist där. Och jag skulle fortälla klassen om att pappa min var en trobor. Jag följde att jag kunde också fortalt om Jallamannen i Lochsjövart. Alltså
helt ärligt tror du på att det själv alltså det förnämns att säga att det är vi ja så jag var ofta en flower på pappa min så att jag var mittenfolk inte tror att jag var go igen jag var otroligt go igen men jag var en flower och jag minns en affär när att en lärare stillade den mest pinliga spårning som jag kunde komma ut för och han säger vi skulle skriva en stil om föräldrarna om pappan och så. Och jag minns att det här så flower det var att så hundan skulle bjärka mig på sjures ner. Så jag får skriva om pappa som skiparen av Emanuel. Småttvar. Ja, småttvar. Och det var inte lyckligt. Han är skipare och han sälte vid Emanuel men det var inte sannolikt. Alltså, och så spjärkade jag mig på sjure en situation där folk spurte vad pappa kan han fäxt vid. Så var det att han var skipare. Det var det som jag alltid hur jag omskiltar mig vid det var att det är skipare. Nu kom in att det här vi kan han fäxt vid så kan kanske förtälla en lite stortliga söv att vi är såna malsliga kom upp spela kom kött teater så det var Arne Dottersvaldang så kanske skildes inte på intervju så ner med jag var en från danskare som spurte mig jag brinner av ketchup pappa och jag sa att jag vet inte enten är han missionär eller miljonär. Men där jag allt lika. Jag har spär och enten eller. Så jo. Men jo så är väl jävla flower i pappa min det unga arn och tar ju fast sport att han fäxt vid det var redan tungt och jag snackade när man spalte vid andra böten och så säger jag att när jag är färdig ska söndagsskolan. Pappa ville vi kom till öllmöter. Och så skulle jag säga att det här är färdig söndagsskola. Det var anktöjna redan tungt. Men det var så att man säger att han negativa så gärna åt dig. Anktöjna heter också var sträv på tammatan han att han har haft arbete när så baten och så har han varit redan väck. Där vi bor i Fredshop ta för han att det heter vi i majman och allt det. Ta för han till Gotthop vi tar en baten som han hej enten Bente eller Emanuel. Och så för han till Gotthop. Och kom ofta inte hem efter för i oktober månad. Det skulle cykla att han är i Gotthop vi fällt ju till Levenar och att läsa turister som tar skilt vi plus det att ta det som missionsfärder. Så det gör det till att vi manglar på pappa redan till tojar ska ju. Men så ju det är ganska det var mangelvärd att ta men det han så var hemma så det var praktfullt värd. Vi slopp över vi i Ötland och han var ombord på baden och så som baden har vi haft så redan upplevelser. Och redan ofta så slapp jag nu vi han skulle cykla baden från Fredshop till Gotthop. Det var ordentligt dåligt så slapp jag nästan en hel vecka ur skolan och vi skulle cykla från Fredshop till Gotthop så skulle boja till Gotthop för att gå hem. Så det var det största släpp från skolan. Men sättene så blev frälste själva. Och det bräckte Louis Jammer. Det gör det att jag kom inte ordentligt i att det här böjna vid mig till pappa var tro på det, men jag blev frälste, jag var en 12 år gammal, men om 14-15 års aldren, då började jag själv intressera mig för det antal igen. Och det blev det knappt helt annorlunda i löven. Det blev till det att jag fick en typ fast spurt och hur pappa min var. Nu fick jag knappt möjlighet att vittna om goda. Så det som jag ville kan ha varit så reella flower av. Det blev faktiskt en siktning för mig. Så det bröttes till det som man säger till det bättre, till det negativa som var det. Så nu kunde du benytta det här också? Nu kunde jag benytta mig av det, Så nu var det akkurat som upplagt fast på ja, missionärer, vad det är och så är det samtalen här på en av vägarna.
Ja, alltså vi tar tossa om utbyggning och arbete. Så är det här. Vi sitter här om bara Joel. Ja. Hur sång det här? Man kunde sagt att det var en kjöldfyllt, ja. Att du är för Joel, så i pappan är det så stor pastor alltså, men du kunde gott ha valt också annat. Alltså, du kunde brukt den där fritid på att få tjäna pengar och kräta. Detta blev sen pengar blev det bara ryggra och sånt där. Nej, tvärs möter. Nej, det var inte. Hos alltså du är uppvuxen i badet som du själv säger och såna grejer. Är det något som du följer att en och hur filter och en pastor av här? Ja, alltså jag får vi gamla Joel, får vi pappa en tur. Jag har alltid fallit här utan att släppa evangelisera. Och jag har man säger för måste vi komma just för lite på sjurt och men det är inte vi att jag är uppvuxen som tror på soner och och pappa vi kunde sitta och snacka antal längt utan nätterna där vi sitter och pratar samman. Allt här tillsammans så självant det avskar med. Och han har också öppna ögonen samman för hur så nej det är att komma ut och evangelisera. Och jag vet inte, där man är färdig, man har så redan ekva möjligheter. Men jag följde akkurat som god ängst att jag skulle få hända vi, alltså för vi och väl. Annars har vi redan vi och lever i arbetet som har varit gott av. Finns vi till. Men vi pappa har bara vi tvärförna, men jag har attla mig vi nekvar vi snur på någon här, men jag vet inte hur så man skiftar arbete. Man vill spela stjärnan första dagen till kan jag få sommarferie. Yeah. så tälla jag 4 och så tar en år så fick jag en son och så tar men i Ireland 4 så tar vi slå dåligt. Så det finns en sån. Vi har inte en ja men på ett annat tidspunkt är så här förlöp någon här så finns det en dam. Ja. Hur är hon och när hände det? Hur hände det? Tack för att kom in. Nej, det var slags. Nej, jag mötte en i Norrtevle, en kamrat som i Klagsvik skulle köra henne och en av inte hem. Det här så först för när jag mötte henne. Och hon heter Katrina Hansen. Och hon är från Norrtevle. Men vi möttes några affärerna och jag vet inte vad man ska säga, men jag blev bara mer intresserad igen så benek fyrt och jag följde att en frivillig eftersom jag ben som fyrt och att det var det rätta. Och så inte det första var det man var förälskad men att annat här så har benek fyrt om det var det rätta utgörande för tåg. Och det var här var i 4-5 så mötte jag henne och i 6-5 då fick jag så uttalarna att komma vid mig till Grönlands i 2 år. Och men hon väntade att det skulle bara vara 2 år. Och jag blev vid halvt år att träd, 8 år att träd och lukka klar heter hatt att ända vi var här i 11 år. Ja. Så hon har också upplevt Grönland. Och vi tar så finns 2 barn nu, en dotter som är 11 och en son som är 4. Så. Bussen han har vi sett till sin där ombord. Hon är vi som tror hon mässar ombord. Ja, hon är oförrädd. Hon regnar hänga i. Ja, hon är oförrädd. Så du har kockar ombord. Jag är kockar ombord, ja. Hur kockar? Hur är och slett annat? Hur stäckar? Till nu har vi inne till Januk att jag har arbetat som sölde med och jag vet man gör nog det som man följer man dår. Jag har alltid intresserat mig för mat. Damer är väl att få oss vid mat. Och jag följde kanske att det var här jag kunde vara till störst hjälp.
Jag ångar det just med till såna fall för. Alltså jo, jag har just med till näck fall för men inte att jag skulle upp kväll morgon med över och nattra och så bäcka kaka om kväll till att så komma ombord. Så det var nog stor utfordring för mig att det Sträv. Det är sträv, ja. Så att hvis jag ska invitera för exempel 15-20 för kan till Ochkon en lejer där för exempel den förra där så har man 2 dagar 4 dagar så det har man inte det är från Malta till Malta alltså. Så det är inte en utfordring men det är väldigt spännande alla gånger. Och kvart tar vi är en liten bygd så annar vi inte om 2 eller 3 kommer ombord eller det kommer kanske ut mot 100 och ja. Och just kolla förra kvällen det hade ett halvt cirka 100 som går ombord. Köpa nycklar ut det först. Till ja men till Det är så. Jag räknar ut det så lite byggt när att cirka 30 skuffer kan när jag brukar en gåvara gänga efter så det som är en portion i gåvara det ska gängas ut tror jag. Och i just kvällen att ha hej är helt det var resträtter från förra dagen och jag har ju bäkat ner 4 så annars hade vi haft en troblag i just kvällen det var såna folk. Och så pendulfart på Afrika där fristboxen. Att tina kakor upp. Hur är ja och men alltså kvar fast och färdro vi är det är nog så stort förbruk av mat i vår här är män som äter näck och till näck var gestur på besök på kvällarna. Hur är kvar fast och på atten fra och det som vi det då över såna är det fiskar du när du sitter där Ludvigsna vi tror ju nej det har vi inte till så in att nu men jag vet att ankrar här fiska och så att det och just med på sjön ombord här men ta är det ofta en män som tog fiskar som stannar att arrangera det till fläkt till kosten så han ska bara stödja det. Men mätaren här ombord han vill chapter i färjan. Det vill skipet vill preventera så mycket som möjligt i färjan. Och så vill det gå så att det supplera så kvar som det manglar med cykla. Men det ställer några utfordringar eller kosten till några friskvärd det ska hålla något långt så jag finner att också man brukar allt som är ombord bäst möjligt. Och ett annat som kanske också är utfordringar är för exempel äpplen där vi lukar för att vi kom från ur färjan. Det börjar bli inte gammal nu. Men vi cyklar i bygden här uppe och tar här samma tropläge tar här jag var som lagt mest av i handeln att det friska till hälsa och reella gott. Och det tror jag preventeringen i Grönland är mycket bygden till en reell längdprocess. Från att jag att det minst det i arbetet med att vi handlar gott och för att du beställer vörna en konstanter och i handeln och checka en man. Vi färjan prioriterar det höst och det här och de andra morgonen. Så och mer man beställer så är 4 skip av vi så tar du beställer så beställer du till 4 skip. Och det är så att det är näkvärt det som vi tar ser i handeln och tillstånden är bättre än ombord här så det är inte ens land att köpa äpplen. Men det har kommit till gott upp eller så ser vi och tar större byar tar för man preventera ordentligt. För fätter friska varor och sånt. Så jag har lyckats komma in och du uppvuxen ut att snacka om pappa och det är ju inte nämnt någon vanlig men om man har varit en hetja och i ötlendes ner hon är väl med och kona. Hon är en beundransvärd kona. Jag har redan större respekt för mammorna. Som du själv är inne att hon har varit med och kona alltså halta kila 4 träncher och 2 jenter ensamma med långt väck. Det är ju alltid så reellt. Och så jo hon har varit en fantastisk mamma och allukal och i allen här så har hon alltid haft tid till oss. Och tar vi först hon om kvällarna. Först kväll så läser hon enten också ur barnabibeln eller hon läser några söndagsskoleblad eller hon läser några
antalliga böcker för jag. Det gör de kvarskvällt och ber för samma veckan. Och redan jag har tagit tänknon som är minnest i det och sövon och så det är från mamma. Och jag tycker också att det är en tjej med sån här fyra med det kommer också från henne. Så hon har alltid haft det att folk kommer in så har hon bänka och ser för att uppvärsta folk. Hon är en stillkona och snackar inte redan, men hon ser inte alltid för att, som man säger, att omkvävet det ska bara vara hjärtan att folk kommer in. Och så ett annat som hon också har gjort själv som kanske reella kjaldan kommer fram till att jag pappa är tro på han så är det alltid han som är i fokus. Men mamma hon är han som ger att allt blir till så honom till att hon ger allt som man säger bakgrundsarbete och ges nere. Och i alla Arne har varit så reella nekver män som har varit hjälpt till in i levnaden i gott hopp och vi Emanuel och Jovel och Silt och så är det. Och hon har alltid sett för att ta har kunnat bo här och äta här och just alla måltid till dig. Och höst hon plastade sig våra gästrum där det husrum. Så anktorna så har vi som bättre vi har sovit ute i salen och så har med en att läsa fälten här finns ju plats in i husen och så. Hon är en fantastisk kona hon är. Tack för en från goa man ständ och goa kona kan man säga. Det är helt säkert. Ja, när vi är här så. Ja. Så Brynleif, vi har varit i Götnen som jag nämnde i begynnelsen. Vi är glada amatörer. Så jag ska göra några kloor här. Och för att göra lättare som jag själv så har jag skrivit e-mail till ändan. Och det är för att är det också som du huxar om som kunde vara lagt att säga är det något som vi bad med en uppvuxen och troarlös cykling. Hur ser det vad fan kan det för någon spännande cyklingsturer som du alla vill göra den från Sverige eller vill du vara för 8? Nu vet jag att du huxar. Nej, det är några särskilt tøy utan löve kanske i samband med cykling och såna som du minns särskilt gott att hade silt runt till mitten bojer här och samma pappa. Ja. Ja, så nu säger vi att det var nästan ett äventyr alltså är och pappa vi tar silt redan examen och vi har haft nek upplevelser att ta som är minst reella väl. Det var en affär när ta hej han var missionsfär nere i han har varit missionsfär i Solgranlandet och han var ensam att skulle cykla från Narsarvak och alla vägen till Fredshov. Och det gjorde det att mamma var så bekymrad till att jag längre turer. Han var ensam att det var en 3-2 timmar att cykla. Så hon sände mig till Narsarvak att vi bara jag var så gammal, jag var en 16-17 år eller så. Men hon sände mig så till Narsarvak och jag för som bor här på och så sylte vi. Och vi sylte och tar vi var kommit nästan till Fredshov. Här är en bojer sådana för Fredshov som heter Arsok. Här är sånt här, men vi kommer vid sylte innan Kärshov vi är ut och jag kockade i stavet nu. Det var bara till 2 man, så det är lagt där. Och jag minns jag stod här nu var för vi har spelat ägg och pappa råpar till mig jag får lukka upp att det hittar efter cyklingsmästarna i trojkampen. Och så nu knappt så råpar han av mig. Brynnar, kom här. Och jag rann upp och medan jag rann upp till en lilla lejdaren, det är inte mer än 5-3 nu i Emanuel. Nu följer jag vi räka också, så det är rävliga störst och ekvisligt. Och da jag kom upp av bryggen här, da sutt jag svajven en kväll, han fer ner vi och däckar simpelthen alla rutor. Och kævar simpelthen på henne om att han vidare silte på han och på han nästa. Det låg 2 kvällar och i sölglimmer och pappa trodde det var kär. Så han skundar här och ränner ner och råpar mig med han ränner ner för att backa. Och jag kom så rännande upp och sutt jag så att läsa svajvan. Och han nästa, han slär baten och han för man skuppar baten och jag vet inte 15 grader eller så. Och det var ordentligt rikt i baten.
Det var redan spännande och vi griner och helt att det var reellt ska knappt så för allvar nog för jag kan gå så allvarligt det är väl ännu värre så stora svävrum kom in i baten det minns det som att de stora upplevelser som jag har haft samma med honom. Ja, det är snäck som har prövat. Jag har flera skibor så jag har rätt att sitta ett kväll men de har inte rätt där. Och vi kom så rätt till fältet där bara. Och fick svår för jag kvar. Ja. Så antalligen du nämnde antalligen. Ta var onkel har följt med den rastlösen. Här kommer alla sitt tro på nu och vita och från New Transmission och från Färjön alltså vi tar här är tro på från Färjön och USA allt möjligt och vita och här är eller här men vi bor i gott fredshop och i gott hopp och i minsta som en reella god tog allt det här att höra alla så sövnar att ta bönarsvör och upplevelser som tar hatt och men jag minns det att jag en långslum i hjärtat efter att jag vill gärna uppleva fasta samma. Och jag rönte att finna till nej, så jag följde ofta att jag vill gärna uppleva det samma. Så i min unga år var det reella jag ganska efter ett sån här upplevelse och läs ofta om David och Daniel och Skiltiskvi och i min liv i är kunde ha det på samma sätt. Men att det helt det genererar mig nog så inte till att det var bara så lycklig men jag huxar inte över efter det. Och men så en affär så kom någon som brötte det mot andaliga liv och det här är en dag att säga till och läs David hur han passar i sägen och han leipar bejlöver och ulvar och allt det här. Men så också jag över att han satt ensam allir här ute. Så fer han satt och möter Goliat. Och jag spekulerar på hvis jag hade varit David och skulle renna mot Goliat. Så hade jag hon ta med oss av vägen. Jag hade hon i undan. Men David för rennande bant emot honom. Och det var en sån rätt stor spurning till mig kvite var så. Men det som bröt till liv till mig det var att jag tog jag switcha till att David han har brukt nekva tog ut i marskene. Han sätter sig någon. Och jag tycker han har brukt nekva tog på bia. Och vi switchar oss till salmaner som han skriver. Han har brukt nekva tog på bön och på att lovprisa Herren. Och så för jag läsa vidare så läser jag om Daniel. Och Daniel han fortäller så, eller vi läser att han bär trutchaferna om dagen. Allt det här tillsammans fick mig till att huxa att gå så i att det som är manglar det var att sucha att jag har bruk för att leva mer tog samman vid gode. Och då när så strävar vi efter att göra allt möjligt antalet. Vi är ju ett möjligt antal i arbete. Men gör vi det för att uppleva sig skilt eller gör vi det för att tjäna Herren. Och det var faktiskt här den stora brötningen var i min liv. Det var att det nekvar att det var så naturligt för mig att som jag säger pappa har snackat batar så det var naturligt att ha haft levnad tar har bruk för hjälp. Men så har vi varit här för att hjälpa till. Så det har blivit mig om det. Kanske inte tog det bara så kall. Men tog över bin om att hjälpa till. Och sånt man har gjort det tog att det är papen som spyr och kan stå vara lojare för hela bötterna. Eller kan stå hjälpa vid cykla vid här och där och allt det där. Men ta jag fann och ta sån här. Ta blev livet som är näkt mer avslappad av att tryckvant och kvilla ut och det är god som styr allt och att bo efter kallen och till honom och det är det som han lägger ockorna i hjärtat.
Det var en reellt stor brøyting i min liv, og just det at i det i livet mer avslappet liv, altså i for god. Kvile mer og just ned. Jeg kvile i trunnet, man ser på tannmaten. Er det noen morgenbrinner som du husker om? Ja, jeg har alltid kjær i. Jeg har vidt du kom dårlig vel kjøkkenet her. Det er ikke sånn. Det er effektiv tog som vi tar oss om. Så jeg hadde vi får takke Brindleif for det. Og jeg har en spørning til Brindleif. Hva er det? Kan du ha sannspringer? Ja. Det tar ikke galne. Man skal bare vänja sig till det. Nej, det tar det härligare det. Har du kallt det? Det var immersion. Jag har alltid som jag ser men det var Peter Jakobsen från Iktus. Kameran var Toila Isaksen som kör här. Han är opererad. Och vi tar oss av Brindleif, så jag har alltid att vi får tacka för att ni är fra, och jag vet om vi kommer så efter vi är någon inslag. Vi har sagt vi att det rör sig med oss att det är ett eller annat som kommer tankar om som ska vi fred, ja men så är allt välkomst. Vi är här i Gudsvinna garderar sig, så fyrbild så tackar vi för.